Och vi börjar med tågås nummer 1, Andreas Lagerström. Nummer 16, Albin Nilsson. Nummer 2, Ludvig Nilsson. Nummer 5, Kasper Wilén. Nummer 6, Jonathan Birgersson. Nummer 7, Tim Henner. Nummer 9, Anton Thomsen. Nummer 13, Adrian Jarnlo. Nummer 15, Adam Sandberg. Nummer 17, Frans Beckman. Nummer 18, Walter Harrison. Nummer 19, Jesper Lör. Och sist, nummer 24, Marcus Hovlander. De har backup av Ulrika Engström Nilsson, Andreas Renström och Ulf Birgersson. För Anders Torp, nummer 18, Marcus Näslund. Nummer 30, Noah Helmersläger. Nummer 11, Aylin Halilic. Nummer 3, Adam Kvarnsund. Nummer 8, Hugo Enoksson. Nummer 9, Alexander Ryd. Nummer 14, Elias Keppi. Nummer 2, William Moberg. Nummer 15, Eldin Becerovic. Nummer 21, William Svensson. Och nummer 6, David Batjan. Bakom dem har vi Thomas Helmersläger, Peter Wik, Per Enoksson och Mikael Lindström. Vi har fortsättningsvis våra professionella domare Kajsa Lundgren och Jennifer Sandström på plats. Vi har inga fler minneskor. Nu var det bra. Mat. Kommer vi inte?
nummer 21 med ett bra inspel från Hugo. Alder Harrison, nummer 18 i Skogås, reducerar. 3-2. Yeah.